Klockan är 17, bästa deltagare, och varmt välkomna hit till vår kväll där vi ska prata om avtal vid ägarskifte. Jag heter Kari Myllymäki, jag jobbar på Concordia Jakobstad. Och jag har min kollega med mig. Jo, mitt namn är Kjell Nydahl från Vasek. Och det här gör vi då i samarbete med Concordia, Vasek och K-stads utvecklingsbolag i K-stad. Och nu har vi en sån här man som heter Kjell Renlund som ska berätta om avtal för oss ikväll här. Så nu ska ni ta tillfälle i akt och förkovra dina kunskaper i det här ämnet. Plus också då möjlighet till fråga här. Och Vi har ordnat så att ni har i er Zoom-skärm, när ni får in på skärmen så hittar ni en chattfunktion. Dit kan ni skriva in frågor till Kjell Renlund, och vi tar upp frågorna sen efter att Kjell har sin presentation klar. Vi bandar nämligen presentationen, men vi stänger av inbandningen när presentationen är slut och vi går över till att behandla frågorna. Och där kan ni skriva på chatten, så väljer ni att skicka till everyone, så då ser vi och plockar upp de här era frågor och så går vi igenom dem efter att Kjell är klar med sin presentation. Har vi annat inför detta? Nej, nu är det väl nog bara att vi ger över ordet till Kjell Renlund här, så varsågod Kjell. Från Kari och Kjell, över till Kjell. Ja. Varsågod Kjell. Mitt namn är Kjell Renlund, jobbar på Ernst & Young som affärsjurist. Har väl 20 års erfarenhet i dagens läge, jobbar mycket med företagsköp och ägarbyten. Vi har haft motsvarande, framförallt med Vasek tidigare, dylika arrangemang som vi nu kör den här serien. Och det här, när jag talade med Kjell och Kari här tidigare, så sa de att vi ska försöka beakta både säljarens och köparens intressen i ett sånt här ägarbyte. Kanske mera fokus nu att man säljer som till utomstående och inte kanske mest fokus på generationsväxlingar, som man kanske mest förstår det. När man talar om generationsväxling, att det går till nästa generation. Vissa aspekter av en renodlad generationsväxling kommer jag förstås att ta upp ikväll. Men det här fokus är mest på en sån här, ska vi säga, företagsöverlåtelse till utomstående. Och där så att säga inte köpare och säljare eller mottagare och överlåtare är så att säga nära släkt. Själv tycker jag normalt om att det blir diskussion och att vi för en diskussion, men som Kari sa så det här bandas in. Och därför kom vi överens om att jag gör min presentation, ni får ställa frågor efteråt, jag svarar gärna och till den del jag inte kan svara, så det här så återkommer jag med svar efter det. Och min kollega Ilkka Puikkonen som kommer att dra den finska motsvarande delen idag, så är så att säga min närmaste kollega när vi hanterar de här företagsöverlåtelsen och företagsköpen här hos Ernst & Young. Det här en orsak varför, för vi går in på själva substansen, så en orsak varför vi kanske inte tar så mycket om generationsväxlingar i dagens läge, så fokus är nu på hur det går till den här processen, hur man fixar de här avtalen, vad ska man tänka på utgångsläge. Vid en renodlad generationsväxling så är det väldigt skattedriven. Man söker de här skattelättnaderna. Dokumentationen oftast är ganska begränsad. Man kanske har en överlåtelsehandling, ett gåvobrev, och sen gör man om det är flera i nästa generation som blir ägare, så gör man förstås ett aktieägaravtal. Men den är så att säga dokumentationsmässigt och avtalsmässigt så är den betydligt enklare än den så att säga överlåtelse till utomstående. Ska vi ta nästa slide, Pia? Yes. Ja, och dagens, jag delar in det i tre det här, vad heter det nu, områden. Först väldigt kort allmänt om vad som händer på med företagsköp för tillfället i Finland och hur vi ser på det.
Sen lite kort också om alternativa metoder för att genomföra ett företagsköp. Det är ju inte så att det alltid är det här köp av aktier som man först kanske tänker på som är de här metoden för att genomföra ett företagsköp. Det finns många andra alternativ och oftast kan det tro med andra alternativ än ett renodlat köp av aktier som är att föredra. Så det kommer jag kort att gå igenom. Och sen kommer då fokus att vara på de här olika faserna vid uppbyggnaden av ett företagsköp. Vad ska man tänka på? Vilka är förberedande åtgärder som man ska tänka på? Var kan det gå snett? Och sen så ska vi gå igenom den här processen under den här timmen och se på olika avtal som behövs i olika skeden och hur det går till. Och som sagt, gärna ställ frågor i chatten som Kari sa. Och så, eller förstod jag att man behöver inte ens sätta dem i chatten, man kan säkert också presentera dem direkt då, när mikrofonerna kopplas på. För allihopa så kan man också ställa frågor direkt. Så får vi kanske en diskussion till stånd efter min presentation. Jag säger hepp. Allmänt så de senaste åren så har marknaden varit mycket aktivt på det här företagsköp. Jag vet inte om ni följer med i dagspressen så ser ni att många lokala företag har också framförallt blivit sålda i regionen. Att det har vi sett om man talar lite om större företag i regionen här. Så har man sett att tyvärr så har det varit en tendens att det har varit mycket så att säga uppköp utifrån att vi har sålt ut företag från nejden. Nu är det här en allmän presentation. Och jag förstås talar om riktigt små transaktioner så kanske man inte ska följa den här processen som jag beskriver idag till fullt ut. Det blir för tungrott, det blir för kostsamt. Men i regel så fungerar de här företagsköperna på samma vis. Det är bara det att man kanske så att säga inte det här ginar i vissa kurvor för att göra det mer effektivt än om det är en liten transaktion jämfört med en stor, större transaktion. Men faktum är att det har blivit mer yrkesmässighet under de senaste åren och det följer en viss process och det här gäller också mindre företagsköp. Det finns också ofta rådgivare på båda sidorna, vilka leder till mer omfattande krav på den här dokumentationen och på den här due diligence-processen som jag ska beskriva lite senare. Och också de här förändringar i finansieringsmodellerna för mindre företagsköp och bankernas växande krav, framförallt att det ska finnas någon granskning av det här bolaget man köper innan de beviljar så att säga finansiering, så gör att processerna tenderar att bli lite mer invecklade än vad det kanske var för 10-15 år sedan. Hepp. Sen de här alternativa metoderna för att genomföra ett företagsköp, så jag har försökt beskriva en kanske lite råddig bild, men om vi börjar till vänster som ni ser där, så som jag sa, köp av aktier är det enklaste. Man har ett bolag och sen har man en köpare och så säljer man aktierna i det bolaget. Det är väl det som är den så att säga vanliga som man förstår med ett företagsköp. Sen kan det finnas orsaker när man konstaterar att man vill köpa aktierna, man vill bara köpa verksamheten eller en del av verksamheten. Det är också en möjlighet att göra ett företagsköp. Det vill säga, om ett bolag har flera verksamheter så köper man bara ut en verksamhet. Eller så köper man hela verksamheten, men man vill inte ha så att säga bolaget, men det kan vara skuldtyngt. Det kan finnas orsaker till varför det inte så att säga ändamålsenligt att köpa aktierna. Sen har det också blivit vanligare att två företag slår sina påsar ihop. Man gör en fusion. Det här ett bolaget går in i det andra bolaget och ägarna av de här bolagen blir gemensamt då ägare av det här gemensamma bolaget. Det är också ett ganska vanligt sätt numera när man till exempel två mindre bolag konstaterar att vi skulle ha större möjlighet att häva oss på marknaden, bara vi skulle ha lite större muskler. Och så slår man ihop de här bolagen. En annan möjlighet är delning. Man delar ett bolag och det har flera verksamheter. Man delar bolaget så ett bolag sköter om en verksamhet, det andra bolaget med andra verksamheten.
och så kanske man säljer ut ett av de där bolagen. En annan möjlighet är aktieemission. Man så att säga ger aktier som betalning, och det är ju en del av en fusion, men att då kan till exempel ett köpabolag ge aktier åt säljarna om man får betalt kanske med aktierna i det här bolaget man äger i. Det är också en möjlighet. Sen många gånger om bolaget så att säga är starkt finansiellt, det finns flera ägare, så kan det hända att någon vill börja så att säga gå i pension, trappa ner, medan det finns yngre ägare som vill fortsätta driva bolaget. Då kan det hända att man gör företagsköp på det viset att man låter förvärva egna aktier. Bolaget som har en stark kassa köper, i praktiken på juridiskt språk heter det förvärvar, sina egna aktier, och man då så att säga köper ut på ren svenska en ägare. Och det här kan också vara en finansieringsmetod, att man då försöker, om bolaget har en stark kassa, så gör man ett förvärv av egna aktier för att minska på bolagets kassa, och kanske på det viset dra ner värde på bolaget när kassan blir mindre, och då kanske utomstående har bättre möjlighet att köpa det här bolaget. Det ska jag säga här också. Oftast när man börjar göra de här arrangemangerna så ska man alltid hålla de här skatteaspekterna i beaktande, att man måste också säkerställa att de transaktioner man gör är skattemässigt korrekta och att det inte kommer oväntade skattepåföljder efter att man gör det här. Så gör man förvärv av egna aktier, så är det väldigt vanligt att man kanske måste inhämta ett förhandsbesked av beskattaren för att säkerställa att det inte blir några olyckliga påföljder skattemässigt efteråt. Och en annan som kanske mera då hänför sig till det här som vi menar med renodlat generationsskifte, så är det att man gör det via gåva eller form av gåvartat köp. Så det här är bara exempel. Det finns kombinationer av det här och det finns andra sätt att göra, men det här är nog de vanligaste sätten att göra ett företagsköp. Och det här vill jag bara som lyfta fram, så att man inte tänker att jag ska sälja mitt bolag eller jag ska köpa ett bolag, att det är aktier jag köper eller säljer. Utan man kan också tänka att det kan finnas andra möjligheter att verkställa ett sånt här företagsköp. Nästa slide. Och så kommer vi kanske in på dagens tema, där så att säga fasen av uppbyggnaden av ett företagsköp. Det är framförallt de här gula bitarna som vi ska gå igenom. Börja med förberedande åtgärder, inledande diskussioner, sen man gör ett sekretessavtal, kanske ett föravtal, intentionsavtal, vad man kallar det. Den due diligence-granskning i någon form finns nästan alltid med, fast man inte tänker själv på det, det är en due diligence-granskning. Sen är det förhandlingar, sen är det underskrift och slutförande, och det så viktiga efterföljande åtgärderna, som man oftast vill kanske glömma bort i en sån här process. Om vi ser ännu på de här gråa rutorna som jag har här, så är det första ju det att man ska fastställa hur man värderar, vilken metod man använder för att så att säga värdera ett bolag. Det gäller både för säljaren och köparen. Sen i samband med den här så kallade due diligence som jag återkommer till hela tiden, så då granskar man värde och också fastställa köpeskillingen. Och så kan det hända att när man sen då slutför det här, så vill man ännu efteråt granska att blev det rätt det här, att hade vi rätta siffror när vi gjorde det här köpet. Och eventuellt så justerar man ännu köpeskillingen i samband med att man slutför den här transaktionen. Det här sista då, att man granskar och reviderar och stämmer av de här siffrorna, så det gäller ju förstås lite mera betydande företagsköp, att säljer man ett företag för några tiotusentals euro, så det kanske det inte blir aktuellt. Men redan när vi talar om hundratusentals euro eller några miljoner i köpeskilling, så är det ganska vanligt att man faktiskt vill vara säker på att man har använt de exakta siffrorna när man har fastställt den här köpeskillingen, på basen av den här värderingen som man då har tagit beslut om att använda sig av. Får du byta igen, Pia? Det här är väl kanske det som jag oftast
betonar de här förberedande åtgärderna och inledande diskussionerna. Och förstås, det här varierar beroende på företagsköpets typ eller den här ägarbytets typ. Om jag börjar med de här fallgroparna som jag alltid vill lyfta fram. För det första är det att en fallgrop är det att man betalar helt enkelt ett för högt pris. Och det här, sen visar det sig att när köparna tar över bolaget så då ger det inte det resultat som behövs och det blir problem med att återbetala finansieringen och sen så går det inte som planerat. Att det vill säga det att köparen, säljaren gör en så bra story av sitt företag så han får ut ett kanske för bra pris. Man har inte haft rådgivare som har räknat vad ett skäligt pris och sen så visar det sig att man betalar för högt och sen kan man inte kanske köta om sin finansiering. Så det är en fallgrop. Misslyckat övertagande eller integrering, det är väl kanske också en som jag vill lyfta fram att det är minst lika viktigt med det här att göra köpet som att ta hand om det här bolaget efteråt och se till att man kan ta över bolaget och att det, om det så att säga köps till en annan, en större koncern, att man gör den här integreringen av bolaget. Och sen otillräcklig analys av det här köpeobjektet och riskerna. Man gör inte den här som jag återkommer till hela tiden, due diligence-granskningen. Man vet inte riktigt vad man köper, man vet inte vad det finns för risker, man vet inte vad bolaget har för ansvar. Och sen överlag otillräcklig information och kunskap. Att ena parten kanske använder sig av rådgivare som gör det här dagligdags, det här sådana här transaktioner och det andra tänker att jag klarar nog det här själv. Och sen så kanske man inte hänger med i alla svängar och kanske det är en orsak också till att det inte blev riktigt som man hade tänkt sig. Om man ser då från, som sagt, det vi diskuterar med Vasek och Concordia var att vi ska hela tiden hålla för ögonen både vad köparen ska tänka på och vad säljaren ska tänka på. Om vi nu tänker då vad köparen i första hand ska tänka på i det här som förberedande åtgärder och inledande diskussioner så är det förstås att göra en realistisk lägesbedömning av den här ekonomiska situationen och bolagets marknadsställning och marknaden överlag. Man ska väl vara rådgivare. Man ska också planera att man har resurser och tidtabell. Det är oftast inte någonting som man kan köta med vänsterhanden utan jag rekommenderar att går man in i det här oberoende om det är en stor eller en lite mindre transaktion så måste man så att säga se till att man har faktiskt resurser att göra det här. Att man kan inte köta det med så att säga vänsterhanden. Och sen så är det viktigt att man gör upp en tidtabell för sig själv att det här och som man sen överenskommer i det här fallet med säljaren, att hur förverkliga vi och inom vilken tidsram. Sen tajmingen är alltid A och O. Sen planeringen av finansieringen. Gå igenom med finansiärerna, bankerna, Finvera, oftast inblandad. Och förstås så har vi Vasek och Concordia som ger råd. Och också ser över den här att möjligheten till bidrag i samband med ett sånt här företagsköp. Och sen så ska man ju planera strukturen, att hur vill man ha det? Vill man köpa verksamheten? Vill man köpa aktier? Vill man köpa hela bolag? Eller vill man bara vara intresserad av en viss verksamhet? Allt det här ska planeras. Vill man köpa det om man har ett bolag? Vill man köpa det till bolaget? Eller vill man så att säga grunda ett nytt bolag som då fungerar som köpare? Allt sånt här ska så att säga planeras och struktureras och förstås då i samråd med rådgivare. Det är min rekommendation. Sen om vi ser vad det är för säljarna. Så tajmingen börjar i tid, brukar jag alltid säga. Man ska sätta bolaget försäljningsskick. Det tar sin tid. Till exempel om man har onödiga, eller inte onödiga, men vi ska säga som kanske inte hör till verksamheten, aktuella tillgångar i balansen, så är det viktigt att se till att få utplocka dem. Jag återkommer till det. Finns det till exempel en sommarstuga eller en lappanstuga eller någon golfaktier? Hur plockar man ut det här?
Har man en fastighetsmassa placeringstillgångar i bolaget, borde man dela bolaget på förhand. Det här tar 4 till 5 månader att göra en sån process. Det är inte någonting som man tänker att nu ska jag dela bolaget och sälja den här verksamhetsdelen, utan det är någonting som man måste faktiskt tänka på i god tid så att man hinner göra det innan det blir aktuellt med den här konkreta försäljningen. Sen ska man börja uppsätta försäljningsmaterialen och broschyrer och för du ska veta vad du säljer, du ska göra en bra story av det. Du ska som kunna beskriva ditt bolag, varför är det en god idé att köpa ditt bolag. Sen kommer vi till det här due diligence som kommer att komma, att man ska se till att man har dokumentationen i check, alla bolagsrättsliga handlingar. Har man avtalsdokumentationen så att säga i check och så vidare. Och lika som det gäller för köparen så ska man planera att man har resurser och man har en tidtabell för det här. Och då också val av rådgivare. Och som jag redan var inne på där som sista bullet point, att man ska då också vidta bolagsrättsliga arrangemang, till exempel en delning om man inte vill att en fastighet ska gå med i det här köpet. Och det är väldigt vanligt att en köpare inte vill ha den här fastigheten för den för stor kostnad, utan man vill hellre vara på hyra. Så det är ganska vanligt i dagens läge att man gör en delning, så säljer man det här bolaget som driver verksamheten och det andra bolaget som då blev ägare till fastigheten, så kommer då att vara hyresvärd för det här bolaget som driver verksamheten. Så den här gamla ägaren så att säga blir i praktiken hyresvärd och hyr ut den här fastigheten, de här utrymmen där bolaget verkar, till bolaget, det vill säga indirekt till köparen. Men det här tar tid, så börja i tid och sätt bolaget i försäljningsskick så att det inte finns så att säga lik i garderoben den dag man faktiskt ska börja sälja bolaget. Nästa slide. Ännu lite om de här inledande diskussionerna och förberedande åtgärderna. Så är det förstås alltid att för en säljare att reflektera att varför och hur ska det här ägarbyte genomföras. Är det en överföring av ägenskapet i följande generation? En sån här, som jag säger, konkret generationsväxling. Finns det nyckelpersoner i företaget så att man helt enkelt vill sälja det till arbetstagare? Sen finns det kombinationen förstås att man säljer det överför det till nästa generation och arbetstagare. Sen om man har, också ganska vanligt att man har tillväxtmålsättningar, men konstaterar att det kräver finansiella resurser. Då är det ganska vanligt att man tar in en utomstående investerare som investerar pengar i bolaget. Man det här säljer inte sina aktier i bolaget, utan man gör en aktieemission. Och bolaget får så att säga mera pengar för att så att säga kunna växa. Och den vägen så gör man det här ägarbyte så att säga delvis. Sen förstås finns det också den möjligheten att det blir pension och man avslutar verksamheten om det inte finns någon som är intresserad att ta över. Och sen det här som är det vanligaste är att man helt enkelt säljer redan aktierna eller verksamheten till en utomstående. Men det här måste man så att säga som säljare gå igenom och fundera att vilka av de här alternativen är det som är aktuella i mitt fall. Ska vi ta nästa? Än om det här fixar bolaget i försäljningsskick som jag var inne på. Så det är en fråga som man alltid måste ställa sig, att är företagsformen lämplig? Det här kommer framförallt fram om man driver det som enskild firma. Man har det som öppet bolag, kommanditbolag. Då är det oftast frågan man måste ställa sig, att är det här den rätta företagsformen eller borde jag ombilda mitt bolag och den här verksamheten och sätta det i aktiebolag? Det är väl kanske där man ställer de här frågorna och då diskutera med någon rådgivare eller bokförare eller någon att hur ser man på det här, att vad är det som är det mest lämpliga om jag ska så att säga på sikt sälja mitt bolag. Sen var vi in på det här att hur stor är bolagets förmögenhet. Har man lyckats bra? Man vill börja pensionera sig, man konstaterar att det finns mycket så att säga värdepapper kanske, det finns fastigheter, pengar. Så då måste man fundera att är det här möjligt att sälja det här företaget i det skick det är nu?
Eller borde vi göra en delning av bolaget som jag var inne på, flytta över så att säga allt extra till ett placeringsbolag och då enbart sälja bolaget som driver verksamheten och som inte har den här extra förmögenheten som i så fall blir en belastning för att hitta en köpare som också är beredd att betala för det. För det är väldigt få som vill betala pengar med pengar. Att kan man så att säga vita åtgärder så brukar det vara mycket enklare att komma åt att sälja sitt företag. Om man bara så att säga kanske gör en sådan delning. Men som sagt, det tar 4-5 månader i anspråk så att det är ingenting du kan komma på över natten. Sen finns det som inte man vill överföra. Jag har bara listat här de här vanliga som man stöter på. Semesterstuga, bostadsaktier, värdepapper, golfaktier. Så då måste man fundera att hur gör man med det. Det kan finnas en traktor, det kan finnas någon form av kärra och så vidare som man bara konstaterar. Köper man ut det eller sen är den här delningsprocessen. Det finns i princip nästan bara två sätt att hantera det här. Och det här som jag var inne redan på här, näst sista bullet pointen här, att det är väldigt ofta så att en köpare säger att tyvärr, vi är inte intresserade av fastigheten. Det är en fin fastighet, men vi vill inte lägga fast våra pengar att investera i en fastighet. Vi vill driva verksamheten. Och i många av de transaktioner som jag själv har varit med i det här senaste året så har vi gjort en delning i god tid före så att säga vi har kommit till det här för själva företagsköpet. Så vi har delat bolaget och det har gjort att man har vad heter det nu, bara sålt verksamhetsbolaget och sen har man fortsatt som hyresvärd. Och då garanterar man sig som säljare också en stadig inkomst framöver när man får månatligen sin hyresintäkt. Nästa. Det som jag säger är AU när man inleder en sådana här diskussioner så det är att göra någon form av sekretessavtal. För att, och det är framförallt i säljarens intresse att säljaren för att kunna ge information och börja de här förhandlingarna och berätta om vilka kunder man har. Hur man ser på framtidsmöjligheterna, vilken kanske teknologi man har, vilka samarbetspartner man har. Så före man vill börja ge sådana affärshemligheter så är det nog väldigt viktigt att man som säljare ser till att man ingår ett sekretessavtal som då binder köparen att han inte får så att säga del i det här åt utomstående och han får heller inte utnyttja de här affärshemligheterna som han tar del av. Det här sekretessavtalet kan ju förstås vara också en del av det här föravtal, intentionsavtalet som vi kommer till på nästa slide. Men det här ska göras i ett väldigt tidigt skede. Och det här avtalet då kan vara endera ensidigt, det vill säga att det förpliktigar bara köparen att hålla sekretessbelagd information. Dock om man diskuterar till exempel en fusion eller när mer något samarbete, att kanske de här bolagen går ihop, så då ska det ju vara ett så kallat ömsesidigt avtal, det vill säga också säljaren ska förbinda sig till den här sekretessplikten. Ur köparens synvinkel så det här, det som kanske köparen mest är intresserad av är det att han eller hon säkerställer att säljaren förbinder sig att hålla de här förhandlingarna konfidentiella, för det är också en sak som man normalt avtalar om att också själva förhandlingarna som förs ska vara konfidentiella. För säljaren, som jag redan sa, det möjliggör att man ger ut affärshemligheter till köparen. Och det skyddar då att den här säljarens affärshemligheter missbrukas eller utnyttjas. Sen finns det, och det gäller ju framförallt i större, lite större transaktioner, så är det ju det också att är parterna, köparen och säljaren konkurrenter, så kan det också komma så att säga lagstiftningsmässiga begränsningar. Det vill säga konkurrenslagstiftningen kan göra att man inte kan ge all typ av information till en konkurrent. Men
oftast när det tal om sådana lite större affärer så då har man också rådgivare som ska hålla koll på de här sakerna. Men det är som också i vår mening när vi så att säga gör sådana här köp, så det är inte alls ovanligt att vi har fått som rådgivare gått in och konstaterat att viss information kan man inte ge direkt till köparen. Eventuellt kan det ges till köparens rådgivare, men inte till köparen direkt i och med att parterna är konkurrenter. Och då kan det finnas så att säga helt lagenliga begränsningar som gör att man bara helt enkelt inte får ge sån information. Nästa. Kort om intentionsavtalet. Det här är ingenting som man måste göra, men om man inleder förhandlingar och man kommer så att säga överens om de här grundprinciperna som jag kan kalla det, att man ska gå vidare och man ska som nu göra det här köpet, så före man då sätter mera krut på det här, tid, pengar på det här hela transaktionen, så kan det vara bra att göra ett intentionsavtal eller föravtal, man får kalla det vad man vill. Det är ju inte bindande, men så att säga man skulle lägga fram de här ramarna för hela det här arrangemanget. Oftast så kommer man överens om tidtabell, man kanske har principen för köpeskillingen klar. Man mer eller mindre så att säga skapar utgångspunkt för de här framtida förhandlingarna. Och så visar det ju sen då att parterna är faktiskt seriösa och vill fortsätta de här förhandlingarna. Och det här ur köparens synvinkel, det viktigaste för köparen förstås är att man, före man går in i due diligence-process, att faktiskt att säljaren så att säga bekräftar att man faktiskt är seriös och vill gå in det. Och sen så vill ju oftast köparen komma överens att vi ska få ensamrätt. Att under den tid det här avtalet är kraft så får inte säljaren så att säga förhandla med någon annan. Det är det som köparen oftast eftersträvar med ett sånt här intentionsavtal. Och då säljaren igen så förstås, förutom att få en indikation på att köparen faktiskt är seriös, så kan man då i det här intentionsavtalet komma överens att den här ensamrätten till exempel gäller enbart om köparen då regelbundet bekräftar att man är fortsättningsvis intresserad av det här bolaget vill köpa det här. Sen går vi till due diligence. Det kommer lite snabbt här, men jag hoppas att ni ställer frågor. Jag ser där i chatten så finns det åtminstone nummer två, så det är åtminstone två kommentarer där. Och som sagt, ni behöver inte lägga dem i chatten om jag förstod det rätt på Kari och Kjell, utan det går bra också att ställa konkreta frågor sen när jag har presentationen över. Sen kommer vi till det här som jag kallar som due diligence-granskningen. Due diligence-granskningen så det är ju en engelsk term förstås, och det innebär att man granskar det här bolaget innan köpet görs. Det är en form av utredningsarbete. Och det hjälper ju då att bedöma om det är värt att köpa det här, har man rätt pris på det här, och sen så är det också ett sätt att identifiera eventuella risker. Det kan vara ekonomiska, juridiska, skattemässiga, miljörisker, teknologirisker, etc. Och om man ser det ur köparens synvinkel så har han ju enligt lag, har en köparen en skyldighet att granska vad man köper. Så det här är en del av det, att man faktiskt går igenom vissa saker som berör det här bolaget. Och hittar man någonting i den här due diligence-granskningen, så då kan man ju köpa brevet som säkerställa att vem som ansvarar för den här saken. Jag kan ta som ett exempel. Det kommer fram under due diligence att man har en tvist med före detta arbetstagare, alltså det här bolaget man ska köpa har en tvist med en arbetstagare. Det har börjat redan innan det här förhandlingarna började, innan köparna köpte. Och då lägger man in kanske det köpebrevet att går det galet i det här tvisten, bolaget hamnar att betala, så det är någonting som säljaren ska stå för. I och med att när man fastslår priset för det här bolaget så räknar man inte med att bolaget kan bli så att säga skadeståndsskyldig till någon arbetstagare som man har en tvist med. Som ett exempel. Det är sånt som man då för över från den här due diligence-processen till köpebrevet.
Och allt vanligare är det att finansiärerna förutsätter någon form av due diligence har blivit gjort för att man ska gå in och finansiera. Och den här due diligence-processen, nu låter det ju som att det är bara köparen som har nytta av det här, men så är det inte fallet. För säljaren är det väldigt viktigt att man ger de här informationen åt köparen, för att normalt är det så att det som köparen har fått reda på under due diligensen, så det får man inte sen åberopa i efterhand. Har det kommit fram i due diligensen till exempel att markbotten sannolikt är förorenad, att det har så att säga förorenats under flertalet år, man skriver inte in någonting om det i köpebrevet, att det säljaren ska ansvara för det här. Och sen så kommer myndigheterna efter något år och säger att, eller efter en tid och säger att nu måste den här markbotten så att säga rengöras, det måste saneras. Och då kan inte köparen i det läget, om inte man har sagt någonting i köpebrevet, komma och säga till säljaren att men det här var någonting som har hänt under din tid, du får betala det här. Då säger säljaren att nej, jag betalar inte, jag har inte tagit på mig något sånt ansvar. Och under due diligence-processen så fick ni ta del av dokument som visar att markbotten var förorenad och vi gjorde inget överenskommelse i köpebrevet, vilket betyder att jag har inget ansvar. Så det här med due diligensen så är både köparens och säljarens intresse. Nu tänker säkert många att om det är ett litet bolag så börjar vi göra någon sån här due diligence och använda jurister och ekonomer till att gå igenom det här målbolagets dokumentation. Det är så att säga från fall till fall så bedömer man omfattande en due diligence-granskning man gör. Men redan det att man ser igenom bokslut, kanske ser igenom kundbasen, att vad har bolaget för kunder och inte göra mycket mer än det, så det är ju också en due diligence-granskning. Det är bara det att den är väldigt begränsad. Man fokuserar kanske bara på något bokslut och på några kundbaser, som ett exempel. Så mer eller mindre i varje transaktion när man gör ett företagsköp så gör man en due diligence-granskning. Frågan är bara omfattande man gör den här granskningen. Nästa slide. Det här har jag definierat bara vad avses med due diligence. Och som jag sa, det är det utredningsarbete som genomförs i samband med företagsköp. Målsättningen är att man skapar en klar och objektiv bild av köpeobjektets situation och identifierar då eventuella risker. Och här är bara lista då alla typer av due diligence-granskningar som kan komma i fråga. Ekonomisk, skatterättslig och juridisk, det är väl det som är kanske det vanligaste och som man normalt förstår. Men det är också vanligt att man tar in kommersiell due diligence i lite större transaktioner. Det vill säga någon rådgivare går och ser över hur marknaden, hur det ligger till på marknaden. Vad har det här bolaget för sin position på marknaden? Vad finns det för konkurrenter? Etc. etc. Sen i vissa gör man en mer ingående, så att säga HRDD, alltså en mer en arbetsrättslig DD. Den är en del av juridiska, men man kan också göra det mer djupgående. Sen i vissa när det finns, till exempel om det här IT-bolag, så gör man IT due diligence också, där det involverar mycket, så att säga, program och sånt, så gör man oftast en IT due diligence. Och sen kan det vara teknisk och sen den här miljöinriktade due diligence. Är det ett verkstadsbolag eller någon som har en produktion och man kan ha misstankar om att det kan finnas några föroreningar, så det händer det ganska ofta att man också tar markprover eller tar någon teknisk sakkunnig som går genom byggnaderna eller verksamhetsutrymmena. Så omfattningen varierar stort mellan transaktionerna. Man kan inte säga att det finns en så att säga klar regel hur det ska genomföras, utan det är så att säga från fall till fall som man bedömer att hur omfattande och hur mycket krut vill man lägga på den här due diligensen. Men som jurist så säger jag att och framförallt om jag är köpare, så rekommenderar jag alltid någon form av due diligence.
för att åtminstone göra det här grundarbetet och säkerställa att man åtminstone till stor del vet vad man köper. Sen måste man alltid från fall till fall bedöma att hur omfattande gör man den här due diligence-granskningen. Men låt den inte så att säga helt lämnas bort. Det är mitt råd. Nästa slide. Det här kommer jag ta ganska kort för att vi har en timme på oss och vi har ännu flera slides, men här är bara en förteckning över att vilka typer av saker som man går igenom i samband med sån här due diligence. Så att om man ser på juridiska så är det företagsarrangemang, om de har varit in i sådana tidigare, vad har man för fast egendom, personal, arbetsavtal, vanliga avtal med leverantörer, med kunder, är man in i tvister, har man alla tillstånd i skick, dataskydd, GDPR som är på tapeten nu, konkurrensrätt, att man inte har gjort någonting så att säga, som skulle bryta mot konkurrensrätten. Och har man egna produkter så är det oftast att man går igenom och säkerställer att äger faktiskt bolaget de här immateriella rättigheterna till sina produkter. Och sen ekonomiska så är det ju resultatutveckling, ekonomisk ställning och man går igenom så att säga olika poster för att säkerställa att hur det ser ut. Och man gör olika det här simuleringar för att se att hur det sett ut och hur kan det se ut framöver. Och på den skatterättsliga sidan så vad heter det nu, så är det ju närmast att säkerställa att det inte finns skattetvister och att man har så att säga också erlagt de här skatterna man ska erlägga etc. etc. Så att om det var Pia eller Kari som skrev att ni får det här materialet också efterhand så att det här, att därför går jag typ den här sliden väldigt snabbt igenom för att vi har begränsat med tid. Sen nästa slide, Pia, tack. No, köpebrevet är förstås det här viktigaste i ett företagsköp. För det definierar villkoren i köpet. Och brukar säga som så att det som inte finns i köpebrevet, så det finns inte. Alltså de villkor som man inte har tagit med i köpebrevet, så det finns inte. Och min rekommendation är att ta alltid hjälp av en expert. Sen får ni så att säga alltid avväga att är det alltid en jurist eller är det någon annan sakkunnig som kan vara till hjälp med det här köpebrevet. Allt beror på omfång av transaktionen och eventuella risker och hur komplicerat det är. För köparen så har ju som utgångspunkt med det här köpebrevet att garantera att värdet i köpeobjektet håller sig. Det vill säga, då kommer man in på den här tredje bullet pointen, ansvar för eventuella missförhållanden. Säger man till exempel har tagit en garanti i köpebrevet där säljaren har bekräftat att bokslutet är uppgjort och ger en korrekt och ger en till alla delar en korrekt bild av bolagets ekonomiska ställning. Och så garanterar man att man är inte involverad i något tvister och man har inte fått några reklamationer. Om det sen då skulle visa sig att bokslutet var inte helt korrekt, man hade också en reklamation på bordet som man inte berättade om, som är att köpebrevet har tagit in att säljaren har gett sådana här garantier, så blir det då en kostnad för köpar eller för det här bolaget efterhand eller för köparen, så kan köparen med hänvisning till köpebrevets villkor säga att du gav de här löften åt mig, de här garantierna, och de här stämmer tyvärr inte överens och nu är du skyldig att då betala tillbaka en del av köpeskillingen. Den normala påföljden är alltid nedsättning av köpeskillingen. Köparen vill ju alltid säkerställa att säljaren får ett form av konkurrensförbud. Tyvärr har det hänt också i sådana här transaktioner man har hört om att man har inte tagit in konkurrensförbud. Man betalar en bra köpeskilling åt säljaren. Och så går det en vecka eller två eller några månader och så mitt i allt så börjar säljaren med samma verksamhet och locka till sig gamla kunder. Och det här är ju någonting som köparen absolut inte vill att ska hända. Och med det här kan kontrolleras med ett konkurrensförbud som normalt är 2 till 3 år.
från att man har köpt det här bolaget. Och sen har man oftast ett avtalsvite knutet till det här som gör att bryter man mot det här, så då är man skyldig att betala så att säga en böter. Men det är ju någonting som köparen absolut vill ha med i ett köpebrev. Och sen så definierar man då köpeskillingen och övriga element gällande det här köpet. Säljaren på sin sida, så han blir tvungen att ge garantier, försöker ge så få garantier som möjligt, och man försöker också begränsa det här ansvaret som man har när man för det här bolaget man säljer. Det är både tidsmässiga och beloppsmässiga begränsningar. Och som sagt, den här due diligence, man ger köparen information, så gör ju också att säljaren begränsar sitt ansvar. Och därför skriver man oftast in i det här köpebrevet att i den del som man har fått ta del av någon information, så kan man inte åberopa det här efteråt som köpare. Nästa slide. Sen har vi underskrift och slutförande. Man köper och man betalar för köpet för bolaget. Och eventuellt så blir det då eventuellt tillägg köpeskilling framöver. Och då finns det då en hel del avtal som kanske ansluter sig till det här företagsköpet. Är det så att man säljer en del av företaget till det här anställda eller tar in en investerare, så då blir det alltid aktuellt med ett aktieägaravtal. Det kommer jag ännu in på idag. Jag måste slänga en blick att vad är klockan. Det kan vara någon form av arbetsdirektörsavtal. Det kan hända att gamla ledningen hade bara muntliga avtal. Man vill så att säga göra skriftliga avtal. Det kan hända att säljaren fortsätter att jobba i bolaget, och då gör man ett nytt avtal med säljaren. Eller så gör man någon form av konsultavtal med säljarna. Sen kan det vara ett hyresavtal, som jag var inne på, att man det här har gjort en delning, och då ska det här hyresavtalet då för de här utrymmena undertecknas och ingås. Det kan finnas finansieringsavtal som ska göras. Och så kan det finnas eventuella tjänste- och övergångsavtal. Att om man köper en del av verksamheten, så kan det ju hända att under en övergångsperiod så fortsätter sälja bolaget att köta löneräkningen eller bokföringen eller annat. Eller att man delar på något IT-anslutningar eller no, har inte egna elanslutningar. Det kan vara väldigt många olika saker som man eventuellt måste dela på under en viss övergångsperiod. Så det här är typ av avtal. Det här är något uttömmande förteckning, men att det här är sådana avtal som man, när man slutför det här köpet, så kan det hända att man måste ingå sådana här tilläggsavtal så att säga. Nästa slide. Det här aktieägaravtalet har jag varit inne på, och jag tyckte att det är så pass viktigt dokument, så att jag ville så att säga lyfta fram det speciellt här under den här presentationen. Och som jag sa, det är till exempel vid generationsskifte, när det kommer in flera syskon i bolaget, så behövs det alltid ett aktieägaravtal, eller när det kommer investerare, arbetstagare in, eller man bara plockar in andra nya ägare. Så att säga, man har flera ägare än en, så då borde det finnas alltid någon form av det här aktieägaravtal på plats. För i det här aktieägaravtalet så kommer man överens om man ska äga det här bolaget, vad man har för målsättningar, hur ska man driva det här bolaget, hur sköter man finansieringen, behöver ägarna träda till med pengar, eller ska man alltid ta det från utomstående, hur fattar man beslut i bolaget och så vidare. Och det finns säkert att ta ner på nätet aktieägaravtalsmodeller, men jag vill här och nu bara konstatera att det här är ett väldigt avtal som skräddarsys mest av alla avtal som jag själv sitter och gör. Att normalt när jag gör ett aktieägaravtal, så tar jag alltid en session, sätter mig ner med ägarna, går igenom vad de har för målsättningar, vad de önskar. Man går igenom också så att säga mindre trevliga saker, som vad händer om man sen, det vanliga är det att du är två kompanjoner, du äger bolaget 50-50 kanske,
Och då måste man också fundera på det som man kanske skulle vilja fundera på. Att vad händer om en avlider, kör i dike och avlider? Vad händer då? Ska den avlidnes make eller barn få komma in? Eller ska den efterlevande partnern, så att säga, det här bolaget har rätt att lösa in aktierna, till vilket pris? Vad händer om en av aktieägarna tycker om att, mer om att fiska än att jobba? Det här, har man arbetsplikt? Kan den andra lösa in om man så att säga är fullt med i den här verksamheten? Det är så att säga många, många aspekter som man måste så att säga diskutera sig igenom, och åtminstone jag och min erfarenhet säger att det viktiga är det att man faktiskt går igenom det här väldigt noga och sätter sig ner och funderar på det här. Och sen oftast att när vi har haft den diskussionen, jag har en förteckning över punkter som jag normalt har med ett aktieägaravtal, så då börjar jag så att säga skräddarsy och göra av det här avtalet, skickar över det till dem, och eventuellt då har vi en diskussion efter det där vi går igenom och ser att har vi förstått varandra korrekt, och är det här som de verkligen vill, och här, så här de vill sköta det och överenskomma. Centrala punkter i ett aktieägaravtal är förteckna här, förstås finansiering, hur betalar man dividend, beslutsfattande, äger någon 40 och någon annan 60, så har ju den som har 40% inte egentligen något mycket att säga till om. Men via ett aktieägaravtal så kan man ju komma överens om att vissa frågor kräver enhälliga beslut. Man kan också komma överens om vem som har rätt att ha plats i styrelsen. Att om någon har 60% till exempel, så väljer han ju hela styrelsen utan ett aktieägaravtal. Men är det så att man har ett aktieägaravtal, så kan man ju komma överens att den med 60 har två platser och den med 40% har en plats. Och då har båda insyn i bolaget på ett helt annat sätt. Och skapar också bättre förutsättningar för ett samarbete när den ena minoritetsägaren inte ser sig så att säga sidsteppar. Och sen rätt att få information. Hur ska man rapportera? Få en månadsrapport, rapporter, kvartalsrapporter. Eller om man har någonting sagt, så är det i princip en gång i året på bolagsstämman man får den här ekonomiska informationen som ägare. Sen aktiernas ägande, överlåtande, förköpsrätter, optioner med mera. Att i vilka situationer har de andra ägarna förköpsrätt, när kan man lösa in aktier av en ägare, etc. etc. Sen sekretess, avtalsbrott, hur man kan säga upp avtalet. Finns det arbetsplikt? Hur är det med IPR, alltså immateriella rättigheter? Om det uppkommer, så hör det alltid till bolaget. Och sen förstås konkurrensförbudet. Man vill ju inte att en ägare på något sätt ska kunna konkurrera med vad heter det bolaget som man själv är ägare i. Nästa slide. Och sen det här som är efterföljande åtgärder som jag anser är minst lika viktig som de här förberedande åtgärderna. Med efterföljande åtgärder så är det att man verkställer köpebrevets villkor. Det kan hända att köparen har skyldighet att välja ny styrelse till exempel. Och det här ser till att den här gamla styrelsen avregistreras. Man ska uppdatera information, det här i protokoll och uppgifter i handelsregistret. Sen är den här interna och externa kommunikationen. Har man anställda, så är det viktigt att anställda inte läser om det i Syd eller Vasabladet eller i ÖT, utan att man faktiskt får först av allt så får anställda information om att det har skett ett ägarbyte, och efter det så kommuniceras det till viktiga samarbetspartner, kunder, leverantörer, och när det är gjort då, så då kan det hända att man då, om det är ett lite större köp, så meddelar man också den här lokala pressen om det här köpet. Men viktiga är att den interna kommunikationen till anställda alltid sköts först av allt. Och från köparen så är det här övertagande och integreringen. För att det är oftast den här eftervården är minst lika viktig som den här noggranna planeringen. Tyvärr så har man nog av erfarenhet sett att varför ett företagsköp misslyckas, jag tror jag sa det tidigare, är det att man inte så att säga
klarar av att integrera, ta hand om det här bolaget efter att man har köpt det. Och sen om det finns under due diligence, den sen brister, så kanske man korrigerar det. I dagens läge så är ju det här GDPR på alla släppar och kanske dokumentationen gällande GDPR har varit helt i sin ordning. Och då kan det hända att köparen som nu en av de första åtgärderna ser till att man åtminstone lägger det här i skick. Och för säljaren så är det ju kanske mest det här att man ger några stöd och tjänster under en övergångstid från köpet. Och sen då avstämmer köpeskillingen och har rätt eventuellt köpeskilling beroende på hur man har kommit överens om den här mekanismen. Nästa slide. Det var det.